Underbarnen skapades på 1700-talet. Mer om dessa mirakelmänniskor strax. Den sista filmen i vår Coen-serie som visas imorgon 21.15 i tvåan. Här i ettan nu visar vi bröderna Coens komedi Oh Brother, Where Art Thou. En dokumentär om musiken i filmen ser vi på torsdag, Down from the Mountain, klockan 22. Vill man ta reda på hur mycket man vet om bröderna Coen och deras filmer ska man gå in på svt.se och Filmkrönikans hemsida. Det är inte målet utan vägen dit som gör det mödan värt. Dags att lära känna tre speciella fångar med ett alldeles speciellt mål.